våra 9500, 9600 och nya 9700 självgående exakthackar är utrustade med den nyligen utvecklade John Deere JD18X-motorn som kommer att öka din produktivitet och effektivitet och leverera upp till 800 hästkrafter. Motorn uppfyller miljösteg 4 och 5 med endast återledning av kylda avgaser och utan dieselavgasvätska. Dra fördel av mer aktiv körtid och lägre driftskostnader tack vare förlängda serviceintervall. Motorns längsgående placering säkrar effektiv kylning. Sval luft sugs in i kanalerna bakom hytten och leds längs motorns båda sidor till utgångarna bak och vid sidorna. Motorns placering bak i maskinen bidrar till den goda viktfördelningen och den låga tyngdpunkten. Det ger bekvämare körning och mindre markpackning. John Deere JD18X-motorn i modellerna 9500, 9600 och 9700 kombineras med Harvest Motion Plus, en utveckling av den innovativa konstruktionen av drivlinan som ger ett lågt motorvarvtal. För att ge dig ännu mer kraft när det som bäst behövs ökar Harvest Motion Plus vridmomentet och motoreffekten vid låga motorvarvtal. En helt ny upplevelse av kompromisslös prestanda och effektivitet utan efterbehandling av emissioner.